Och vi är inte själva här utan Jonas här också. Som har överlevt två såsdueller i kockarnas kamp, tror jag. Ja, precis. Ja, det var inte dumt. Nej, det var inte dumt. Men varför var du tvungen att hamna i den här såsduellen till att börja? Det är klantigt. Nej, men det är ju svårare än vad jag tror att gå in i den där ladan. Men det är mycket, mycket spänning. Ja, ni är nervösa på riktigt. Ja, väldigt nervösa. Alltså. Jättejobbigt. Hur jag trodde inte det skulle vara det. Blev hur är eftersnacket sen efteråt? Det är ju lättnad varje gång. Om man har klarat sig. Ja. Men om man är jävligt bra på såser, då är man ju rätt, då klarar man sig också. Ja. Mm. Ja. Jonas och svamparna. Jag glömde tvätta henne. Ja. Ja, vad bra. Vad ska vi göra då, Jonas? Idag blir det ren. Jaha. Ja, vad roligt. Ja, är den tvättad? Den är tvättad. Ja. Du ska också vad ska vi göra med rena, rena händerna? Jag tänkte att du, Steffo, ska skära den. Ja. Så ska vi göra en liten marinad som jag brukar göra hemma väldigt enkelt. Bara lite vitlök, färsk ingefära. Mm. Hacka ner det i små bitar och sen blanda det med lite soja. Så vänder man upp köttet där i och sen fräser vi på det precis innan servering. Ja, det kan man göra med och gå, och precis, marinera lite. Gör du marinaden? Jag gör marinaden. Hur vill du ha den i små bitar då? Om den ska... Nej, jag tänkte att du skulle skära den i skivor. Okay. För ett litet fett tips när man jobbar med just ren är att inte skära det för tunt. För då blir det så väldigt torrt när man steker. Så man vill ha renen rare egentligen. Och Jenny, du fattade precis där. Ja, du har verkligen förberett. Men du vill ha en centimeter eller någonting sånt? Men jag har redan gjort fel. Den är bra. Den är okay. Bra. Nej, du har gjort helt rätt. Hur mycket ska man trycka i? Du kan trycka till ordentligt här, så du kan fylla den hela vägen. Och det här är nu lite tips på kantareller och liksom svampen som är nu. Den är ju väldigt härlig och god och fin och sådär. Men den börjar bli lite blöt också. Mm. Och då är det ett bra tips att man steker upp den och så kanske man blandar den som jag gjort nu. Har jag blandat den med ris för att få den lite matigare. Men det är inte så trevligt att lägga det på tallriken. Det ser lite lunchigt ut. Jag kan säga ut, att det här var, Ranja kom förbi och tog en stor sked och tyckte det var utmärkt. Det var mycket mer tidigare. Får jag säga en annan sak? Vilken fantastisk kniv. Tack. Och det vi gör nu då, att vi lägger ner den här svampblandningen i ett kolblad som jag bara har ångat av snabbt. Och sen så knyter vi ihop det, så bakar vi av dem i ugnen. Så blir det en liksom trevlig servering till, som ett garnityr till renen. Supersmart. Har du en sås till det här också? Vi kommer toppa med lite brynt smör, rostade hasselnötter och strimlat äpple. Alltså brynt smör skulle ju vinna varenda såsdräll i kockarnas kamp. Ja. Vad skulle jag gjort? Har du liksom förberett dig inför den här tävlingen så att du stod hemma och liksom påminner dig om såserna? Nej, men, klar. Ja, bra. Då kan du skära dem en gång till på ledden. Då ska vi göra dem lite mindre. Alltså du vill ha dem halva ungefär? Ja, lite så strimlat nästan. Så har jag förtroende att knyta ihop dem här också? Då tar du strimlat. Ja, men att du skär den en gång så det blir som strimle. Ja, vill ha lite mycket strimle? Nej, en bara. En bara. En bara. Okay. Perfekt. Och då tar du plasten helt enkelt. Och så knyter du ihop det som en boll och så snurrar den så här. Jaha, så fast plasten tar du bort sen? Ja, innan vi värmer den. Det är bara för att forma den. Jag förstår. Sådär. Och så knyter du ihop den som en... Precis. Och så försök få in alkohol innanför det. Ja, jättebra. Det här var ju inte så bra kanske. Jo, det är jättebra. Och det där kan man ha liksom färdigpreppat antingen i kylen och göra till med dagen innan om man vill. Mm. Och sen så värmer man som sagt på det i ugnen och så serverar det till renen. Så nu har vi vitlök och ingefära finhackat. Så kör vi lite soja. Och det här kan man göra antingen, ren kan ju vara ibland lite bökigt att få tag på i vissa delar av Sverige. Och då kan man använda något annat typ av kött eller till och med fisk också om man vill. Mm. Det funkar, det är en sån här marinad som är allätare, den funkar till allt. Kör det lite gurkmeja också, bara för förkylningstiden. För färgen. Lovar du att den här kommer ju inte hålla sen när du men ska vi, ta bort jag löser det. Du löser det? Ja. Så? Mm. Perfekt. Så blandar vi köttet här i. Så vänder vi runt det. Och det här ska vi steka precis innan vi ska äta sen. Mm. Bara för att det liksom ska få den här rare-känslan vill jag ha. Mm. Så att det gjorde torrt. Mycket kött gjorde vi. Ja, men vi är många. Ja. Ranja kanske kommer sen. Ja, då behövs det. Alla fotografer precis. Ska vara hungriga. Sen så ska vi ha brynt smör till det här. Jag har redan påbörjat den. Det som är ett bra tips när man bryner smör är att först när man lägger i smöret så börjar det smälta. Sen händer det börjar bubbla och sådär. När bubblorna reser sig och går upp i kastrullen så att det liksom är på väg att se ut som att det ska svämma över.
då tar man av den och låter den sjunka. Då blir det nästan alltid helt perfekt. Jättebra brynsmör. Bra tips. Så är det. Ja. Ja. Ska vi göra fler där borta, Jenny? Ja, det tycker jag. Ja. För annars kommer jag börja äta upp risotton för sig själv. Ja. Precis. Måste vi ha lite plast också? Ja, sånt här. Det har vi här. Ja, ren... Gör du sånt här hemma att du liksom håller på att pyssla med garnityr och sånt? Eller är det med såsen och potatisen? Och... Nej, jag håller på med allt möjligt. Kanske inte kolknyten, det var länge sedan. Har faktiskt aldrig hänt. Men marinader och hålla på så här gör. Mm. Men jag tycker då brukar man ha lite musik i bakgrunden och kanske ett glas i handen och sånt där. Ja, det vore ju bra. Vad vill du höra då? Vem är svåraste konkurrenten tycker du i Kockarnas kamp? Alla. Det är ju en person som har varit väldigt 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 bra nu i början här. Vem är det då? Det är ju Tarik Taylor. Ja. Han har ju imponerat stort alltså. Mm. Och väldigt snabb och har koll på väldigt många delar. Det är väl det som är svårast med Kockarnas kamp. Att det är så extremt brett. Alltså. Så att, ja, det är lite lurigt. Mycket tävlings skalle, va? Ja, det är väldigt... Titta här, nu får vi lite musik. Tom Petty också. Nu börjar fredagsstämningen verkligen smyga sig på. Kolknyt, nej, det kan, vi inte göra det. Kan ni hålla på. Okej, det gör det. Vi är tillbaka om en liten stund i ja. Ja. Hej! Och titta här! Ja, kolla. Ska jag skicka? Ja. Vad är det för fina små svampar som ligger ovanpå här också? De heter enoki. Och det är såna här fina odlade svampar. Mm. Som jag har bara vänt upp med lite risvinäger för att få lite syra i rätten. Och sen är det lite rått strimlat äpple. Mm. Och sen rostade hasselnötter. Och jag skulle rekommendera att ni liksom kolknytet, att ni äter det med bestick. Mm. Så kniv och gaffel är lättare. Mm. Och så har vi toppat med lite brynt smör också. Mm. Då gör vi det. Ja. Och jag ser redan bara några decimeter ifrån mig att vi har lite bra sherry. Ja, och det sherry är ju så härligt just till brynt smör, till svamp, till nötter. Så det var ju ett väldigt självklart val att köra till det här. Tyvärr är det inte ett självklart val för folk. Mm. Och det här är ju en prisvärd produkt som vi dricker alldeles för sällan. Och för att poängtera, det är den torra sherry vi pratar om. Mm. Inte den söta, utan båda de produkterna jag har med mig är torra. Varför är kunskapen så dålig kring det då? Jag tror att det har fått dåligt rykte på grund av sin söta. Att man tror att det är den friska varianten. Det är ganska få som vet om att det finns torr sherry idag. Mm. Men jag har med mig en ganska speciell produkt idag också som är lite rolig, som har en liten historia om. Mm. Och det är det vinet ni har i vänster glas, eller starkvinet. Och det är en produkt som heter Don Alicia. Och det här, om man tittar på den här etiketten så ser man den här äldre damen. Mm. Och den roliga historien om det är att det här är en dam som heter Alice Karlsson. Som jobbade på Vin- och spritcentralen och ställde ordning provningsrummet. Och sen fick hon en gång åka med en av inköparna ner till Spanien till den här producenten och prova vinerna för att lära sig som en utbildningsresa. Så satt hon på en middag, så fick hon ett rött vin i glaset och så fyllde de liksom på det här under middagen. Och så plötsligt säger Alice att det här är inte samma vin. Och så liksom säger man, det var bara herrar i salen också, så här, försöker tysta ner, men säger inte så här. Hon bara, nej men det här är inte samma vin, står på sig. Till slut går ägaren ut och kollar, kommer tillbaka och säger att jo, men det är samma vin. Och alla ler lite. Och sen så bara, fast det är en annan årgång. Oh. Och så blir, så blir de så imponerade av henne så de säger att nu kommer vi faktiskt skapa en sherry för dig. Och flaska. Så det här kommer då från den här damen. Fantastiskt. Och det är väl den enda flaskan jag känner till i alla fall, att man har en svensk som har fått en flaska uppkallad för sig. Också där. Och lite aktuellt, hon gick bort för bara 2 veckor sedan. Så det är, också är det glaset? Det är glaset. Ska vi höja det för Alice? Eller hur? Det riktigt som jobbade på Vin & Sprit. Donna Alicia. Mm. Det är en bra historia. Skål. Mm. Och så gott också. Mm. Kostar ju ingenting. Mm. 49 kronor kostar den här flaskan. Åh, herregud. För det här vinet. Mm. Och om man ska hitta den på bolaget så ser den idag annorlunda ut. Varför är det så billigt? Det här är den gamla flaskan som jag stått av min pappa. Mm. Och nu har man bytt etikett. Ja, det där måste du ju bespara. Och din pappa jobbade med Alicia. Ja. Mm. Det gjorde han. Så att det är därifrån historien kommer också. Men det är en väldigt rolig historia. Vad gott fint. Det var, Jonas. Ja. Supersmarrigt. Men varför måste man ha kolknyter? Man kan ju strunta i kolet bara käka innan nätet också. Det kan man ju. Man skulle ju kunna... Men det är lite fint att servera om man kanske har en middag nu i helgen. Att liksom lägga ner grejerna där i. Det kan ju vara andra saker också. Man kan fylla med till exempel grönsaker och typ lax eller något sånt och göra ett kolknyter. Och så gör man en god sås. Man kan också strimla ner kolen i... riset och svampen. Ja, precis. Och sen kan man jag brukar ju ta de resterna som blir när man plockar bladen och sådär. Mm.
Och då strimlar jag ner det och så använder jag det i fyllningen. Mm. Så man använder hela kålen. Mm. Mm. Sen är det ju fredag. Så att jag tänkte att vi skulle även äta lite sånt här också. Okej, bara ta en kött. Vad härligt. Och det är en crème karamell, om du skickade det på kokos. Oj! Och sen är det en sorbet på päron och chiso. Chisobladen har ni där, de gröna. Jaha. Mm. Det här är, och det är inte så svårt heller att göra, man. Nej. Svänger till det hemma. Det är bara följa recept egentligen. Mm. Ja. Det är som en crème brûlée fast man vänder på det. Kanon. Vad bra. Vad gott. Åh. Vad är det som knastrar? Det är lite rostad kokos i botten. Ja, såklart. Vad jättegott. Jättehärligt. Mm. Ja, men päron tycker jag. Det har man ju en del på träden. Nu har börjat med att bli lite övermogna. Men ja, då är det perfekt att göra sorbet på dem. Ja, svårt att veta om man ska göra av det tycker jag. Kompott. Sherry, just som du säger, i svamptider. Mm. Och så en svampsoppa. Mm. Både sherry i soppan och till soppan. Mm. Så gott. Mm. Och det finns ju olika stilar. Så det är bara att prova sig fram. Och sherry är också en sån här grej. Ge det lite tid. Det är ganska få som tycker om det första gången. Så man måste liksom träna lite helt enkelt. Men när man börjar gilla det så är det en magisk produkt. Mm. Men vad är det som gör att det är så prisvärt? Jag tror faktiskt mycket för att man spritar ju upp den. Så spriten som man spritar upp med är inte alltid jättedyr. Ah, okay. Och så tar det är en image-fråga också. Man fattar inte. Nej. Men hon nämner det andra person. Ja, det andra är då en annan typ av sherry som man har liksom blivit lite mer oxiderad ton och smakar lite mer faktiskt. Det är en amontillado kallas den här sidan. Medan den första då var en fino. Så den här är mer kraftig, mer nötter, lite mer alkohol också. Hör ni lite musik som kommer här nu? Hur hör det? Tom Petty, som vi har pratat om den här månaden. Apartment Song. En av som man blir glad så här på fredag. Mm. Om man nu tyckte att det var en plump fråga tidigare. Vi vill fösa in den här fredagsmysstämningen hem till er. Och tacka er så mycket för att ni har varit med oss de här dagarna. Tack för att ni kom också. Ja.